Här har jag för talet xyz gäller det här då. Vilket värde har talet x? Sen får jag lite information här i 1 lite information i 2. Och det korta svaret på det här det är att har jag tre stycken okända så krävs det tre stycken ekvationer. Så det här är första ekvationen. Där har jag min andra och där har jag min tredje. Så därför behöver jag både 1 och 2 tillsammans. Så rättsvarsalternativ är alternativ C1 tillsammans med 2. Så har jag till exempel tre okända i någon ekvation så behöver jag tre ekvationer. Har jag fyra okända så behöver jag fyra ekvationer. Har jag fem okända så behöver jag fem ekvationer och så vidare. Det är en grundregel som man kan ta med sig när man tittar på högskoleprov.